Först och främst vill jag säga välkommen tillbaka till Pitänke. Tack så mycket. När väl beslutet var taget att återvända till moderklubben, vad var känslan? Ja, jättehärligt såklart. Hemma, det är här man mår som bäst. Härligt att höra, Henke. Nu har du varit med på försäsongen. Vi går in i de sista självande dagarna innan seriepremiär. Skulle du sammanfatta försäsongen för PTF? Bra resultat, bra svar på en hel del frågor som vi haft under försäsongen. Vart vi står gentemot andra division 1-lag. Så jag tycker det var en väldigt nyttig försäsong för oss. Vi har nog lärt oss en hel del om laget och vad vi är kapabla till och vad vi behöver jobba med. Nu har vi några dagar till Dalkurd på bortaplan. På pappret en tuff match. Dalkurd var i Superettan, PTF var i division 2, så kontrasten borde vara stora. Men det ska spelas om det. Hur ser du på den matchen? Otroligt inspirerande. Framförallt med premiär, sen att det är Dalkurd. Skitkul att det är dem. De kommer från en högre serie. De är ett helt nytt lag. Så det är lite grann också. De har sökt mycket svar under försäsongen. Vi har sökt en hel del svar. Vi får se vart vi står när vi möts. Det blir intressant att se. Du har erfarenhet från ettan, senast i Linköping. Hur står sig PTF 2021 i ettan skulle jag säga? Oj, det är en svår fråga, för vi är ett otroligt sammansvetsat lag här just nu, även fast det är en del nya ansikten. Jag är väl inte jättenytt ansikte, men hyfsat. Jag tror vi kommer nog få svar på det i några matcher här. Vi har ändå mött division 1-motstånd nu i försäsongen och gjort bra resultat. Vi är obesegrade under försäsongen här, så jag tror vi kommer göra bra ifrån oss. Sen är det svårt att ge en siffra på vart vi kommer hamna, men det lär vi märka efter några omgångar hur det ser ut. Kommer PTF bli en obehaglig överraskning för många i lag ettan? Jag tror vi kommer vara jäkligt jobbiga att möta, det tror jag. Ja, det låter som ett underbart svar. Lycka till på måndag, Henke! Tack så mycket!